om man ska ut i skog och mark så är ju stickade strumpor inte alltid det allra lämpligaste. Det är lätt att skada benen och det är lätt att slita sönder strumporna, och strumpor är dyrt. Och då är ett par damasker jättebra att ha. Just de här är gjorda i skinn och tyvärr så är det så att det är ju rätt svårt att sätta dem på sig. Så Anna ska hjälpa mig medan jag visar hur de ser ut. Alltså längst fram här på knät och längst bak där. Och så är de då avpassade efter mina vader. De i skinn tycker jag är jättebra. Men när det är riktigt, riktigt kallt ute, då får de gärna vara i vaddmall. Och så här sitter knapparna fast. Och de är iträdda och de är fastsydda. Så det här håller. Det sitter en skinnrem under foten. Och de ska täcka även skospännena för att skydda de dyra skospännena. Men också för att du inte ska få in snö i skorna. Vi hade en liten picknick i Haga. Det var 22 grader kallt. Och då hade jag de här på mig. När jag kom hem så var jag fortfarande inte genomfrusen. Den här typen av damasker tycker jag är de bästa. Sen finns det de som är bara över vaden. Men de åker ner på ett annat sätt. Så de här är de, tycker jag, är de bästa.